och välkommen till en ny video. Idag tänkte jag gå igenom månadens empties för oktober. Jag har en hel del grejer kan säga här framför mig i den här lådan. Plus lite till. Och det är alltså skönhetsskräp som har tagit slut under oktober månad. Så vi startar. Jag kan börja med den första produkten. Då är det en kroppsskrubb ifrån Sense Beauty. Den här tyckte jag om jättemycket. Den luktar ju fantastiskt gott. Och det är en stor burk, 490 gram. Och ja, jag skrubbar kroppen en gång i veckan ungefär. Och den räckte jättelänge. Och den hittade jag på Lyko. Den fanns inte på Dollarstore här, men jag hittade den på Lyko. Och kostade typ ingenting. Och sen har jag gjort slut på ett shampoo och balsam ifrån Elaine and Chris. De här är sjukt bra tycker jag. Luktar fantastiskt gott. Håret blir jätteåterfuktat om man känner det redan efter första användningen. Och jag vann ju en tävling förra året, så då fick jag hem 24 flaskor. Och det tackar jag så mycket för, såklart. Så jag rekommenderar er att titta in på Elaine and Chris. Det är ett norskt märke då. Är det. Och sen har vi en ansiktsvatten från Revox med retinol. Och den här har räckt hur länge som helst. Det är en 300 ml flaska. Den var också under hundringen. Och den fanns på Lyko. Min hud har tyckt om den här jättemycket. Så den skulle jag absolut kunna tänka mig att köpa igen. Och även kroppsskrubben och shampoo och balsam också. Och sen har jag gjort slut på två stycken minisar av vad heter de? Blush. Ja. London. Jag tyckte inte om doften på de här. Men jag tyckte om vad produkten gjorde med håret. Och det kändes lent och rent. Lätt att kamma och återfuktande. Men på grund av doften så skulle jag inte köpa dem igen. Sen har jag gjort slut på en liten duschtvål från Yves Rocher. Luktar väldigt fräscht och friskt. Jag hade body lotion i den här också. Skulle kunna tänka mig att köpa igen, fast kanske en annan doft för att prova. Sen hoppar vi in på ansiktsmaskerna då. Då är det, har jag gjort slut på fyra olika masker. Sådana här som man lägger på. Och den här jag köpte på Rusta. Väldigt papprig, eller vad man ska säga, liksom när man tar på sig den, det är som ett papper. Men den var väl helt okej för priset. Det var 3 för 49 eller någonting sånt där, så det, ja, det finns mycket bättre. Som den här, den är också billig, men den är ju mycket bättre än den som jag köpte på Rusta. Ja, en trevlig mask. Och sen var det den här från Vitamin någonting. Ja, det var också en trevlig mask. Återfuktande, ja, trevlig. Den fick jag i en glossybox.
Och igår faktiskt använde jag den här. Den var lätt att ta på. Den hade en kylande effekt. Och huden kändes jättebra efteråt. Det är också en billig mask. Så ja, den kostar inte många kronor. Men jag tror jag ska prova fler ifrån det här märket Misha. För att jämföra dem lite. Jag såg att de hade om det är 10 pack med alla olika, så det kanske jag skulle göra. Ursäkta. Sen har jag gjort slut på hudvårdsserie från The Ordinary. Då är rengöringen och serumet och en kräm. Det var helt okej. Rengöringen och krämen. Lite små förpackningar, så de räckte ju kanske ja, en månad. Och det är 50 och 30 milliliter. Och serumet med niacinamid. Min hud tycker om niacinamid. Men just den här kommer jag då inte köpa igen, för den luktade inte så gott. Så det blir nog att prova ett annat serum. Ja, jag hade också en ögonmask från Elemis. Den var faktiskt väldigt härlig. Man var återfuktad och det kändes bra efteråt, så det skulle jag kunna prova, eller prova, tänka och köpa igen. Den fick jag i en Look Fantastic. Och sen kan vi tala om den här från Setting Spray från Technic. Den använde jag en gång och aldrig igen. Det var som att spola ansiktet med vattenslang. Och den luktade alkohol som fan. Så nej. Det var första och sista gången när det var att kasta pengarna i sjön. Visst, den var inte dyr, men ändå. Och så har jag tagit ut en mascara från W7. Den har gjort sitt. Och borsten ser ut så där. Ja, det är en helt okej mascara. Den fanns på dollar... Nej, inte på dollar store, på normal. Helt okej. Faktiskt. Jag tror den kostar 39, så det var helt ok. Och sen har jag slängt ut en... Ja, ni ser ju själv hur den ser ut. Den är vidre. Den har härskna. Jag tror inte jag har stängt den riktigt. Det är en... Vad heter det? Brow gel. Så den fick gå. Den hade jag fått i en glossy box. Sen har vi ett serum från Medicaid. Den här tyckte jag om. Min hud var väldigt mjuk och len. Och den kändes återfuktande. Eller återfuktad heter det. Så den här skulle jag kunna tänka mig att köpa i full size. Faktiskt. För den gillar jag. Ja, och sen har jag inte... vad heter det, kartongen kvar till den här, men jag tänkte ta med den innan den tar slut. Det är en ansiktsrengöring i hårdtvål, och den har jag haft i duschen faktiskt, eftersom jag inte har något tvålfat eller ja, att lägga den på vid handfatet. Så ja, helt okej. Det är från Nivea förresten, och jag länkar alla produkter jag pratar om i videon, i beskrivningen, så får ni kika vidare på dem, och även i beskrivningen står det om det är en reklamlänk eller inte. Man var inte stram i huden av den, så den var helt okej. Jag tror de här kostar under 100 ringen, och den har räckt väldigt länge.
Men sista produkten, den använder jag också bara en gång. Det är också en hård tvål. Det är till ansikte. Alltså, den luktar ju gott. Men det är från Dr. Botanicals. Ja, den luktar gott. Men alltså när jag... Gud, det blir så här... Det vart jättestramt i ansikte. Det kändes som den var så uttorkande. Och jag vet inte, det var som att typ gnissla. Eller vad man ska säga. Den var... Nej, den får åka. För den var inte för mig. Absolut inte. Ja, det var månadens empties. Och allting var ju inte slut. Men så kan det vara ibland. Man tycker inte om allting. Och vissa saker älskar man. Och vissa saker tycker man inte om. Men tack för att du tittade. Och glöm inte att prenumerera. Så ses vi i nästa video.